Hej och välkommen till Let's Play på Mission Impossible till Nintendo 64. Jag var tvungen att starta om den här banan för jag misslyckade, så... Det här är lite mer av en, vad ska man säga, memory-test kan man säga. Eller det gäller att minnas på, vad ska man säga... Att undvika de röda plattorna på ett golv. Vissa är elektriska och vissa aktiverar en kulspruta. Och om ni märker den där väggen så är det en hemlig ingång som kommer senare i spelet. Kommer en vakt här. Fick honom. Hoppa här. Nästan framme. Så var den banan färdig. Så jag avslutar här, för nästa bana vet jag inte om jag kommer att klara helt. Så för säkerhets skull så startar jag ett nytt klipp. Så vi ses. Hej då.